jag var nypengar i en rosa väska som vi tittade på mamma. Jag har den. En rosa väska? Ja, den fick av mormor? Ja, men den tror jag ligger i bilen. Kolla. Kan det vara en långtradare? Vi ska kolla. Jag älskar dig. Jag älskar dig så mycket, men jag vill äta upp dig. Jag vill äta upp dig för att jag älskar dig så mycket. Jag vill sova. Vill du sova? Kom och bädda ner det här då. Kom, du får komma ner ännu längre om du vill. Men du får, här kan man inte lägga oss på bebis för då blir bebis mos. Får jag fråga en grej? Vad är det bästa man fått en till lillebror? Men. Du säger inte bebisen. Nej, de ser inte. Jag vet. Ja, men vet ni vad? Nu blev det lite stökigt. Nu kommer Jaylen med. Vi går upp och äter frukost. Det var den sovmorgonen. Vad är nappen som vi köpte? Napparna till bebis. Jag vet vart de är, men vi tar det snart. Nu är han lugn. Så jag tänker att ska du och jag smyga upp och låta bebis ligga kvar i sängen kanske? Ja. Yay, bebis sov. Precis. Toppen om vi kan hålla det. Vad säger du nu då? Bebisen sover. Men ska vi gå ner där istället? Ja, kom, så går vi och äter frukost. God morgon. Dad of 3. Så God morgon, pappa. och lite sjuk. Oj. God morgon, pappa. Beatrice. Vad gör rackaren här borta? Det känns som att han har tyst länge. Vad gör han? Oj. Men, herregud, hjälp. Oj. Au. Pippi. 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 Peppa. Jaylen. Vad heter Pippi mer? Fondo. Jaylen är så gullig. Han har bett sig. Han är helt besatt av Pippi. Och sen Pippi Långtump. Herregud, ni är galna på morgonen. Men det här sagt säger jag. Välkommen till en ny. Kolla, baby. Ja, bebis kollar absolut. Jag kollar. Han kollar. Så. Jag tänkte ha en lugn liten morgon här. För att John och barnen gick upp jättetidigt. Men det blir ofta inte så. Så att jag går ofta upp samma tid. För nu när vi bor på hotell så bor vi alla i samma rum. Så det är lite omöjligt för mig och bebis att gå undan liksom. Men jag tänker att nu kan ni ner ett bord här också. Vet ni vad? Jag går upp och bebis får ligga kvar helt enkelt. Så gör vi. Med det sagt säger jag välkommen till en ny vlogg. Oj. Nu har äntligen alla gått. Både pappa och stora syskon Jaylen. Nej, inte Jaylen. Herregud, du heter ju inte Jaylen Lord. Nu har de gått och det är lugnt och skönt. Och plötsligt ska du vakna då. När mamma tänkte ta en dusch. Lord. Oj. Mycket bajs. Alltså när smärtan i början när man börjar amma, alltså det är hemskt. Så nu har alla gått till förskolan och jag sitter här i min kungatron verkligen. Alltså vi beställde ju en sån här amningsfåtölj. Alltså jag måste säga att det var det bästa vi har beställt någonsin. Det är det absolut bästa vi har beställt hittills. Alltså jag sitter så jävla skönt i den här. Man kan liksom fälla bak, man kan fälla upp liksom fotstödet. Så att när jag ammar så behöver jag inte sitta i de här osköna positionerna, vilket är dröm. Men för er som har upplevt den här smärtan man känner när mjölken börjar rinna till i brösten och bebis börjar suga, alltså det gör så ont, det är som knivar i brösten som inte går att beskriva. Alltså det är hemskt, men det lär väl släppa snart.
Jag födde ju nu för 5 dagar sedan. Jag ska berätta allt om förlossningen såklart i en förlossningsvideo. Så jag tänker att de detaljerna väntar vi lite med. Men alltså, som efter alla mina förlossningar så har jag ju mått liksom nästan bortskämt bra, måste jag säga. Alltså kroppen har känts som innan och jag har känt mig stark och pigg och varit på benen direkt, alltså verkligen en timme efter förlossning typ. Och liksom dagen efter, vi var ute och åt långlunch, jag och John, och du vet, bara myste i den här babybubblan. Och vi är verkligen inne i bebisbubblan totalt den här gången, vilket är så skönt. Jag är helt checkat ut från jobb. Jag har tagit ledigt liksom 2 veckor, vilket är väldigt länge för mig. Alltså ledigt i form av liksom inga samarbeten, inga möten, ingen produktutveckling, ingenting sånt. Sen uppdaterar jag ju liksom så, men inte liksom jobbar som jag brukar göra. Och ingen press på mig själv, vilket är jätteskönt. Och vi har verkligen gått all in i det här. Men nu, igår, började jag känna att min foglossning börjar komma tillbaka. Och det känns så konstigt bara att den kommer tillbaka dag 4 och inte direkt för det första. Men först, jag har haft sådana problem med mina efterverkar. Jag kommer berätta allt det här i förlossningsvideon också, så jag tänker att vi kan gå in på det senare. Så det är en grej, men de började liksom släppa. Men nu istället har jag fått så ont i nedre delen av magen. Och jag vet inte om det är efterverkar, men det är liksom konstant som en värk. Eller inte en värk, utan mer smärta eller magknip typ i nedre delen av magen. Och att mina ljumskar gör ont. Jag har jätteont när jag ska vända mig om i sängen. Eller när jag ska gå från till exempel det här sittande läget till stående läge. Och jag vet inte om det var för att jag liksom tog ut allt i förväg som vanligt. Och bara gick ut och var ute på stan en hel dag. Alltså överansträngde mig dagen efter en förlossning liksom. Och sen nu sitter jag här och har så ont. Alltså nedre delen av ryggen och ljumskar framförallt. Och den här värken i nedre delen av magen är liksom bara som ett magknip typ. Som att jag håll hela tiden. Vilket är jättejobbigt. För att jag hatar att känna mig begränsad i min kropp. Jag är en person som jag förstår att många tänker så här: men snälla människa, ta det lite lugnt. Du födde precis barn. Och jag hör er. Men jag är sämst på att ta det lugnt. Alltså även fast jag inte vill jobba så vill jag ändå vara på benen. Jag vill vara med mina barn. Jag vill leka med dem. Jag vill vara på lekparken. Jag får sån FOMO om jag inte får vara med mina barn och med John och vara som vanligt. Jag får panik och bara ligga i en säng liksom. Och speciellt tror jag på ett hotellrum när det är så här: vi har inte ens Chromecast på tvn inne i sovrummet. Så vad är det jag ska göra hela dagarna? Ligga på telefonen? Eller vad ska jag göra? Liksom, visst, jag kan sova, men det kommer ju också till en gräns. Man kan inte sova hela dagarna liksom. Och så är det så här, alltså eftersom det är ett hotellrum också, vi har ingen tvättmaskin, så jag kan inte tvätta, jag kan inte göra någonting här hemma. Men då tänker ni säkert, nej, det är just det som är bra, att du inte ska göra någonting. Och jag hör er. Men jag har jättesvårt för det här. Och jag hatar att känna mig begränsad i min kropp. Men nu har jag i alla fall committat till att jag ska ta det lugnt. Jag bokar in max en grej per dag. Så idag till exempel ska jag äta frukost med Josse och träffa hennes bebis för första gången. Vi ska äta frukost och bara liksom catcha upp. Och sen har jag inga planer, så då ska jag väl bara hem och vila. Och imorgon ska jag träffa Kinsa med Maja såklart. Och att vi ska bebisgosa och typ hänga lite. Så jag har typ en grej per dag som jag gör typ, vilket känns helt okej. Men är det någon som har upplevt sån här känsla efter födseln, så snälla säg till mig, vad har ni gjort för att bli av med det? Och vad är det bästa? Är det bara att vila liksom? Och vila då aktivt alltså i sängen, eller vila att bara ta det lugnt? Alltså berätta för mig. Jag gör vad som helst. Jag får panik av att känna mig begränsad i min kropp. För jag är annars alltid på benen, pigg. 10 bollar i luften, 10 räcker inte 100. Ja, men ni fattar. Men nu tänkte ju jag att när barnen gick tänkte jag, vad nice, då kan jag ta en dusch. För lilleman sover. Men nu vaknade ju han av allt skrik och kaos där ute. Och även fast det börjar kännas mycket, mycket bättre att bo på hotell så här nu, så är det fortfarande så jobbigt när man har en nyfödd. För att jag och miniprinsen vaknar ju när de vaknar. Så att även fast jag har varit uppe liksom varannan timme och ammat hela natten, så måste jag ändå gå upp för att barnen kommer in, annars väcker oss. Så det är lite jobbigt. Men det är det som är skönt då, att man kan vila på dagen. Nu somnade han här i tutten. Och det här är det jobbiga då. Då kommer jag knappt upp i fåtöljen. Det som är skönt är att det finns knappar som liksom tar upp fåtöljen i normalt läge. Men just det här med att ställa mig upp, alltså det gör så ont. Men jag ska försöka ta en liten dusch och göra mig ordning och sen gå och möta Josse. Men som sagt, återigen, välkommen till en ny jävla vlogg. Som 3-barnsmamma. Så jävla sjukt. Jag ska berätta allting, hur det går, hur syskon har tagit det. Jag ska berätta allting.
Men först en liten dusch och smörja in mig och göra mig till människa igen. Nu faktiskt så lyssnade jag på er. För jag la ut det här på Instagram nu att jag har de här smärtorna och allting. Och det var flera som bara, men ring in till BB och kolla om du kanske så att du inte har fått en infektion. Så jag gjorde det nu. Så nu ringde jag BB, så jag ska träffa Josse, äta frukost med henne och sen ta mig till BB och ta lite prover. Så att jag inte har någon infektion liksom. För att det är just det här att den här tilltagande smärtan har kommit nu. Och det är det som inte känns 100% liksom nice på något sätt eller tryggt. Fan, varför ska det här hända nu? Det här är bara en känsla av att man börjar bli äldre. Det är 3:e barnet på kort tid. Kroppen är liksom slut. Och någon gång skulle min kropp också säga att nu räcker det. Ta det lite fucking lugnt. Det är väl det den gör nu kanske. Men vi får se vad hon säger. Tänk nu, 5 dagar efter förlossning. Jag tänker att vi ska ha en liten reality check. Så här ser min mage ut nu. Den är liksom lös såklart. Men man har ju fortfarande en mage liksom. Så. För det är så jävla mycket fokus nu på att så här, man ska liksom bara bounce back så fort man har fött. Och jag menar, kroppen funkar inte så. Alltså det funkar liksom inte så. Nu har jag fått 3 barn. Jag vet precis hur min kropp funkar. Och alla funkar olika. Och så här, de som bouncear tillbaka dagen efter. Good for them. Alltså jätteskönt. Men vanligtvis gör man ju liksom inte det. Och jag är 36 år. Så att liksom, det är inte så heller att jag är 20 liksom i kroppen. Men så ser kroppen ut nu. Här känner jag också min navel. Men jag försöker typ leta efter en sån här gördel till magen. För jag tror att nu när jag har haft lite ont också och man känner att man är lite svag i bålen. Så hade det varit skönt att ha en sån här gördel runt som liksom håller en stadig typ när man inte har någon bålstyrka. Hej, vill du då? Vill du kissa här nu? Har du badmössa på dig? Ja, jag ska sova i. Oh lord. Ja, nu ska jag i alla fall ta en dusch. Där står han och kissar, ja. Nu ska jag ta en dusch och sen gå mot Josse som sagt. Alltså, jag kommer aldrig framåt. Nu är miniprinsen och jag på väg. Jag körde på en liten... Jag beställde de här Skims Nike-kläderna. Så nice. Så jag beställde den här jackan som jag köper idag. Sen kör jag en andningstopp från Skims också. Och sen ett par tights bara blev det. Och vi ska käka lite frukost på Stora bageriet här borta. Catch upp lite. Det var jättelänge sedan. Eller det var inte så länge sedan jag träffade henne. Men hon var så gullig. Hon kom förbi i förrgår. Med en blombukett just det. Och sen en kaka. Hon gör ju så jävla god cookie. Så hon kom förbi med den. Och du vet när man bor på hotell. Det man verkligen vill ha är ju hemlagad mat. Vi lagar ju dock hemlagat varje dag till barnen här. Vi gjorde linsgryta igår och så här. Men det är ju bara ett litet pantry. Så det är lite mäckigt liksom. Men vi har ju ingen ugn. Vi har ju våran airfryer. Vi har faktiskt inte testat att baka i den. Det kanske man kan göra. Men hon kom i alla fall förbi med en sån här hembakad cookie. Och jag bara, fy fan vad uppskattat det var nu när man inte liksom bor hemma. Men alltså jag är så taggad. Alltså om 2 månader, nej mindre nu. Om 1 månad åker jag till Spanien med barnen. Vilket ska bli helt fantastiskt att få vara där borta. Och nu har vi också bokat så att våra byggare och målare kommer att fixa lägenheten innan jag kommer dit. Jag verkar i alla fall få ut ungefär 20 000 på försäkringen. Det kommer inte täcka de skadorna. Men det är i alla fall någonting. Så jag är inte helt nollad. Så jag är jätteglad för det. Men jag har i alla fall bokat så att byggarna kommer dit och fixar det innan vi kommer. För jag vill bara få bort den där energin och bara komma in i vårt älskade hem. Och sen kommer jag, alltså att kalla mig spirituell för första gången kanske. Men jag kommer tända alla rökelser, allt man kan elda i den där lägenheten för att få bort den där smutsiga energin. Usch, jag vill inte ha kvar den i min lägenhet där. Men så om 1 månad åker vi dit och sen kommer jag hem 4 dagar. För då har jag boklansering av min barnbok som släpps 30 september. Så jävla taggad på det. Och efter det åker jag tillbaka till Spanien med alla barn i 2 veckor med mamma.
Och det ska bli helt fantastiskt, för efter det flyttar vi in i vårt älskade hem. Så att egentligen bor vi bara typ en månad nu till på hotell. Men jag ska vara ärlig, vi har det riktigt bra på hotellet. Alltså vi... Hej hej! Hej hej! Jag säger det, jag brukar titta på det. Nej men vad kul! Men vad glad jag blir! Ja men tack! Ha en fin dag! Hej då! Gud, vilken kärlek jag fick här nu, wow! Nej men, och sen flyttar vi in i vårt älskade hem och I can't fucking wait. Alltså jag är så taggad på det. Det kommer bli så jävla fint. Det kommer inte vara klart då när vi flyttar in. Men bara att få vara i vårt hem igen. Men som sagt, vi har det faktiskt väldigt bra på det här hotellet. För att vi har ju hotellfrukost. Nu äter vi nästan alltid hemma ändå. Men vi har ju spa. Så jag har ju varit nere i spat så mycket. Jag tog ju mina verkar i spat. Och har nyttjat det där spat så mycket. Och hotellet, det enda är bara att det är lite litet. Det är det ju på hotellet. Men alltså vi har det dunder där. Och som sagt, vi lagar ändå mat varje dag. Så att vi gör det så bra vi kan. Och det är ganska mysigt faktiskt. Det är en mysig liten tid i livet. Men nu, Josse. Nej men oj, men gud så fin du är. Välkommen till Det där är, Stora bageriet. alltså, Vad var det din smak? Josse, hur kan du vara så snygg? Nej men, Alltså snälla. man vill ju... Ja men det är ett barn. Det är ett Ja, barn. exakt. Ja, jag förstår. Den här vill jag ha. Men sen hade jag även önskat den där lilla fröfrallan där. Och göra en macka. Ja. Men du, då kan jag gärna ta lite smör. Och har ni typ grönsaker? Paprika. Ja men kör det ni har då. Hey, how you doing little mama? Så, då går vi ut då. Ville man leverera bullar? Precis. Jag har, alltså jag ska visa sen på min bröstvårta. Jag har ett hål från, kommer du ihåg att vi pratade om att det är inte bara ett hål. Men du har inte fli. Jo, alltså du ska se, det läcker från vårtan. Vänta. För det första ser du... Alltså jag läcker så jävla mycket, nu fick Klara se. Alltså det sprutar så här, så ibland när han släpper så squirtar han ner hela sitt ansikte. Och jag bara, älskling. Kan du fatta, vi sitter här med våra Nej, två barn. och du har samtidigt 3 barn. 3, jo tack, och det märks kan jag säga. Vad hände? Jag är så fucking sliten nu. Ja men jag tänkte på det nu, att jag tänkte att du skulle vara sen. För att jag var så här, vad sjukt, det är ändå 2 till barn. Bara det här, min morgon. Vet du vad jag tänkte på i morse? Att du hade säkert sovit, Ja. du låg och sov. Jag sov till 8:30 och sen kom Jonas in och myste, så ammade vi lite. Sluta, Sätter mig och fixade sluta. mig. Och Jonas stod och vaggade honom lite. Alltså det är verkligen så här chill. Då tänkte jag på det, jag bara jävlar att ha 2 till små. Ska jag berätta hur min morgon var? Mamma, jag ska mysa med en bebis, jag ska krama honom, jag ska krama honom. Så de hoppar nästan på honom. Så att jag går ju upp samtidigt som mina barn går upp 6:00. Åh fy fan, men då har du inte Han sovit sov, något. jag väckte honom nu när vi gick, alltså 9:30. Kan vi bara... Du förstår. Är det här samma person? Ja, de är typ lite lika. Kolla vad... Alltså, när de kommer ut är de helt liksom Men alltså, kan du blåa, bara- skrynkliga och svullna som fan. Kolla, han kunde typ knappt öppna ögonen. Det var samma här, fast han är ju fortfarande. Ja, men och det tar ju lite tid liksom. Hej! Men du ser så arg ut hela tiden. Varför är du arg? Hur mycket väger han nu? Alltså han vägde 2,9 i torsdags. 2,9. Ja. Och då har han ändå gått upp från 2,4. Vad vägde han? 2,4 va? Ja. Han kom ut som exakt 4000 gram. Det är så jävla sjukt. Åh, vad du hade det gött där inne, va? Så nu har jag catchat upp med Josse. Alltså det här var så mysigt. Nu har Bea kommit och hämtat upp mig, tänkte jag säga, men det är faktiskt jag som kör nu. Och nu ska vi åka till BB och ta lite prover då, antar jag. Jag tror inte att jag har någon infektion med tanke på att jag inte har feber eller mår dåligt överlag. Jag tror att det är foglossningen som sitter i och typ lite efterverkar. Men det är alltid bra att kolla upp. Vet du vad det enda jag blir orolig för när folk börjar snacka om infektion i livmodern och Nej, jag så? fattar inte det. Ja, men att det man kan tydligen få det liksom. Om man inte vilar.
Nej, det här är nog inte egentligen med vila att göra, tror jag. Nej. Utan det är kanske mer om det är smuts eller smuts, bakterier och sånt. Ja. Jag vet inte. Nej. Men hur som, det jag blev nervös över då, det är typ så här, det här är så jävla komiskt att man sitter här med sitt 3:e barn och är så tacksam för allting och sen bara, infektion i livmodern, men vi ska ju ha 4 barn sen, alltså det vet jag inte. Nu hörde inte jag. Nej, nu hörde inte jag heller. Nej, nu hörde inte jag faktiskt. Skitsamma, allt kommer se bra ut, nu går vi bara och gör det och det känns skönt att bara liksom göra det och jag vet att 7 dagar efter förlossning, det är då man kan höra av sig till BB, sen hör man ju inte till BB längre liksom. Så, och nu är det dag 5 och därför tänkte jag att nu passar jag på att höra av mig till BB innan det, för då vet man att man direkt kommer till sjukhuset och det går smidigt liksom. Så nu får vi det gjort och så får vi se vad de säger. Okej, jag ska berätta snart hur det gick. Jag ska bara snabbt in här på Dailys och hämta världens godaste sallad. Alltså det är världens godaste sallad. Om ni vill äta en god jävla sallad i Stockholm så är det hit ni ska gå. Bästa. Hej! Tusen tack. Hallå, ta hand om er. Vi ses snart och då kommer jag förbi och sitter här. Hej då. Det ska jag. Hej då. Så, salladen kirrad och pannkakor till barnen. Nu ska vi äta upp det här, sen ska jag gå och handla lite godis och sen går vi och hämta barnen på förskolan. Okej, så går ni till Dailys, då beställer ni deras chèvre-sallad, men byter ut den och tar säg så här, Klara special räksallad. Säg det så de kommer fatta, för jag har beställt den här i alla år. Alltså det är den godaste. Vill man ha asiatiskt, då kör man på Holy Greens, asiatisk räka. Men vill man ha en klassisk god jävla räksallad, den här är oslagbar. Nu har B och jag slått oss ner här utanför Coop i solen på en liten bänk och ska äta en liten lunch innan vi handlar godis och innan vi hämtar barn på förskolan. Så skål på det. Skål tjejen. Så då har vi avnjutit en härlig lunch och nu ska vi ner till Hemköp för att jag cravar sönder mina persikor. Alltså för er som har missat, alltså spring och köp dem. De finns på Hemköp, de finns typ på Willys också. Jag vet inte om jag någonsin smakat dem. Va? Nej. Oh my god, de är så goda. Okej, här är det ju massa godis. Men, då går vi tillbaka. Här är de. Här är de. Men hur som helst så måste jag bara säga det att jag tar åt mig äran att de kom tillbaka. Ja. De försvann. Ja. Och alltså det här blev ändå en snackis kan jag säga. Och nu är de tillbaka och ni får bara inte missa dem. Alltså den godaste konsistensen. De är liksom inte mjuka utan de är liksom lite hårdmjuka. Och den godaste persikosmaken. Och så ska ni blanda den och äta den som en macka med någon lakrits. Alltså nej, alltså det är en annan fucking nivå. Alltså jag köper bara det här och lakrits och då är du liksom hemma. Då är du kittad kan jag säga. Så nu ska jag bara hitta någon perfekt lakrits och blanda den med. Alltså tyvärr fanns det inga bra lakritsar att blanda med. Men jag köpte några. Men tänk typ så här, svarta kon tänkte jag säga, de finns inte kvar, med typ svarta S och sånt. Och så äter ni något som en macka. Toppen. Hämtat från förskolan. Och nu är det festis, pannkakor och grädde. Tar du fram en grädde också? Alltså det är så sjukt att här sitter man och ammar igen. Och för ett år sedan exakt slutade jag amma mitt andra barn. Alltså jag har verkligen fött barn på löpande band. Det är helt jävla underbart alltså. Jag älskar det här. Alltså hur ska jag liksom känna att det här... Gud, jag så åker av rutschkana nu samtidigt. Hur ska jag kunna känna att det här är sista gången? Jag får liksom inte nog. Alltså jag får inte nog av mina barn och att liksom ha en stor familj. Jag älskar det, även om det är kaos så är det ett underbart kaos som jag oftast kan njuta av. Men som jag också kan bli stressad av såklart och inte känna mig tillräcklig och allt det här. Men alltså hur ska man bli klar? Alltså du vet, jag beundrar alla mammor som är såhär, gud jag är så klar, fabriken är absolut stängd. Jag kommer aldrig känna så, jag är rädd för. Kommer aldrig känna så.
Men nu är jag jättetacksam för det här. Och njuter av det här. Man ska inte gapa efter för mycket liksom. Precis. Jag omvänder som han bara. Ja. Man ska vara glad och tacksam för det jag har. Och det är jag verkligen. Jag kan inte önska mig något finare än det jag får uppleva med de här. Hej mitt hjärta! Vill du äta lite mer? Ja, det finns mer pannkakor här. Vad du ska få hålla hjärtat, men nu måste vi bara få mata klart först. Och ni undrar också vad bebis heter. Vi har ju liksom inte bestämt oss än. Vi står ju mellan 2 namn. Men troligen har vi bestämt oss nu att den här lillen får heta Ray. Och jag tycker att det är så jävla gulligt att det är liksom Ivy, Jay och Ray. 3 korta namn, Jalen då, men ändå. Ja, du tycker ju Zaya, ja. Så vi har det namnet också, Zaya, som stavas då Z-Y-A-H. Men det är något som jag tycker är gulligt med Ivy, Jay och Ray. Så jag tror det blir det. Ja, dricker du upp mitt vatten, hörru du lilla busunge? Ja, vi ska fortsätta njuta här och sen går vi hem. Ja, du vill hålla bebis. Jag har matat nu. Hjärtat, jag måste ju bara mata klart först. Jag har matat. Akta så du inte klämmer på hårt. Om jag har gjort de här fötterna, de har vuxit in i mammas mage, precis som du och Jalen. Du bodde ju också i mammas mage först. Eller hur? Jag har den nu. Den har i min giga. Ja, den håller i din hand. Vänta, försiktigt. Vad sa du? Jag har den. Du ska få mitt hjärtegull. Ska du inte åka rutschkanan en tillgång då? Så nu är de här föräldrarna hemma och klara med en 2 timmars nattning. Alltså Jalen just nu. Jag vet inte vad som har hänt, om det är någon regression eller något vid 1,5. För att han är så svårnattad. Så att vi höll på att tappa det. Men nu sitter vi här. Och nu vaknar det plötsligt lilla Ray också. Så får vi se om han... Nej, det har han inte. Han behöver upp och rapa sig. Det är så typiskt, men jag tror han har ont i magen. Jag tror det är det. Men vi har i alla fall beställt upp lite mat. Idag blev det för min del pasta. Och sen hade jag inget att kolla på idag. Så jag tänkte sätta på en serie på SVT som heter typ Flykten från Bolivia. Så jag tänkte bara kolla på det. Bara för att ha något enkelt att kolla på. Men nu behöver jag nog hjälpa till här. Så jag säger faktiskt tack och hej. Vi hörs snart igen. Och mer uppdateringar och allt om förlossning och allting kommer snart. Låt mig bara vara i bubblan lite till. Hej då!